Olof Palme Olof Palme var en framstående svensk politiker som tjänade som Sveriges statsminister. Här är några viktiga fakta om Olof Palme. Födelse och uppväxt Olof Palme föddes den 30 januari 1927 i Stockholm, Sverige. Han kom från en akademisk och politiskt engagerad familj och utbildade sig i ekonomi och statsvetenskap vid Stockholms universitet. Politisk karriär Palme blev tidigt engagerad inom svensk politik och var medlem i Socialdemokraterna. Han valdes in i riksdagen, Sveriges parlament, 1957 och kom att bli en av partiets mest inflytelserika politiker. Statsminister, Olof Palme tjänade som Sveriges statsminister i två omgångar. Hans första period var från 1969 till 1976. Och hans andra period började 1982 och pågick fram till hans död 1986. Politiska ståndpunkter Palme var känd för sina progressiva politiska ståndpunkter och hans engagemang för sociala rättigheter, fred och internationell solidaritet. Han spelade en aktiv roll i utvecklingen av den svenska välfärdsstaten och förespråkade feministiska och antirasistiska politik. Internationellt engagemang Olof Palme var även aktiv inom internationell politik. Han var en förespråkare för nedrustning och var involverad i flera fredsinitiativ, bland annat som medlare i konflikter i olika delar av världen. Mordet på Olof Palme. Den 28 februari 1986 mördades Olof Palme i centrala Stockholm efter att ha gått på bio med sin fru Lisbet Palme. Mordet var en chockerande händelse som ryste Sverige och väckte stor uppmärksamhet internationellt. Mordet på Palme förblev ouppklarat i många år och är en av de mest kända olösta mordgåtorna i världen. År 2020 dömdes en man till fängelse för mordet, men det finns fortfarande debatt och spekulationer kring detaljerna i fallet. Olof Palme är en central figur i svensk politisk historia och har haft en varaktig påverkan på svensk politik och samhälle. Han är både beundrad och kontroversiell för sina politiska ståndpunkter och sitt engagemang för social rättvisa och fred.